Tjenare på er fjanka. Vi spelar lite Crash Bandicoot här. Episode 1. 2 minutes go. Nu kör vi. Med Walter Persson här. Här! Nu let's go för fan. Let's go. Och här hoppar man. Och sen. Några vänta på mig. Blåa jävla. Oj. Och sen snurrar man så här. Ja, jag är den här röda här och han den där spöket där är den andra som jag slog där. Okej, snurr och sen hoppar vi och vi dör. Nej, det gjorde vi fan inte. Nej, jag dog. Alltså, nu är det Walter på banan här. Walter Persson, fy fan säger jag. Säg så här, jag är ute på banan. Nej, pepp. Säg inte bara, det är en spredning som fan på min challenge. Nej, Robin. Men nej, nu får du vara tyst. Jävla. Okej, vi samarbetar. Samarbetar. Vad är det? Jag dog igen. Nej, jag dog inte. Här kommer Kleva tillbaka här. Vi slår den lilla blåa där. Episode 1 här, du vet. Men Kleven han är bakom. Hit ska vi. Hej. Men jag dör. Inte hit. Joj. Men samarbeta för en gångs skull. Det behövs ju inte ens helt, fattar du. Ska jag slunga upp dig då? Oj. Är du helt jävla samarbete? Hur ska vi göra? Och Kleven dör. Vad fan kom du över? Jag var rund. Tryck på rund. Jag dör annars. Nej, jag har redan dött. Det är jag. Okej, det här är Crash Bandicoot. Och det är faktiskt PlayStation 2. Det är faktiskt ganska coolt. Det nu kör vi! Det är faktiskt ganska coolt. Okej, men tryck på rund så. Okej, här kommer Kleva. Kleva är med här igen i gamet. Kleven leder. Du frågar om de vill låna det. Upp. Men Robin! Men Robin, du får inte säga någonting. Du kan inte säga mitt. Du får bara hålla till köpt. Ja, här går det faktiskt. Förväntansfullt bra. Men Kleven ligger bakom. Här kommer han med stora tassar. Och det blir svart. Nej, inte slagsmål. Men du kan inte slåss. Och jag vinner över Walter. Jajamän. Men sluta slåss. Jajamän. Jag dör. Men sluta nu, samarbete. Det här är faktiskt då Crash Bandicoot Mutant Tamus. Eller vad fan heter. Okej. Okay. Här är första episode 1, 2, 3, flyt.